Hallå, hallå! Välkommen tillbaka till en video. I dagens video vi ska köra Goal Kick Simulator. Det här är alltså fotboll, man ska skjuta bollen och så ska den gå in i mål. Jajamän, som ni ser, det här är ett mål. Det här är en boll och nu sparkar jag och pang, jag satte den. Men det var inte ett superimponerande skott, så vi ska ta och flytta lite längre bak. Och så kolla här. Kolla! Nu, det är imponerande, hörni. Så jajamän, det här spelet går ju på att skjuta och så ska det gå in i mål, så tjänar man grejer och så blir det bättre. Vi ska ta och börja uppgradera här. Jag kan uppgradera mycket. Så, och min speed. Så, kolla hur snabb min gubbe. Den är snabb alltså. Vi ska köpa en sån här. Nej, jag har inte råd. Och vi skjuter här. Han skjuter och det blir mål. Det var bra mål. Så, längst jag gjort är 513 studs. Jag tror antar det som meter. Och ska man försöka låsa upp massa grejer tills man har kommit till där. Och då har man vunnit slag i spelet. Så vi skjuter, han skjuter. Det stuttar rakt över, nära. Hur kommer jag här bort? Han skjuter. Och mål, vi satte det, yes. Vi satte det, vad tusen var det där. Oj, det var dåligt, oj, sorry, det var dåligt. 513, bra. Och här är en sån här power boost. Och då är det mer power och mer accuracy. Ohoho, vilken smäll. Det var bra. Det här spelet är väl bara heter Soccer Goal Simulator. Och hörni, kommentera. Vad gillar ni att ha till fika? Jag gillar bulla helst, en kanelbulle. Men vad gillar ni för något? Skriv chatten, eller inte chatten. Kommentar, vi ska köpa en till sån här kista. Boom, jag ska försöka få en bättre boll. Vad får jag? Röd igen, kom igen. Ge mig en tennisboll eller någonting, kom igen. Kom igen. Jag fick en ny boll. Orange, jag vill ha en tennisboll, basketboll eller någonting, kom igen. Nej, kom igen då. Sista försök nu att få en. Kom igen. Yes. Vad är det? Vi fick en baseball. Coolt. Jag gillar det. Okej. Okej, vi skjuter härifrån. Power shot på baseball. Pum, det måste göra ont faktiskt att skjuta med en baseball. För de verkar vara det, de är lätt hård, så det kan göra ont. Vi åker långt härifrån, hela vägen här bak, hela vägen så. Nu är bara skjuta, han skjuter. Och det blir, vad, det studsade över, va, hur. Vi skjuter. Och det blir. Studsar mycket. Bara här för sist då, 12 000. Oj, nej tack. No thanks, det är lite pricey. Här kan vi skjuta från i alla fall, där sätter vi det i alla fall, yes. Snacka om fotboll, mitt lag som jag spelar med, vi har tagit oss till en turnering, så vi ska börja det snart. Så det blir roligt, vi börjar det den här veckan och sen nästa vecka, så det blir intressant. Se om vi vinner, vi börjar med liksom i, som VM, vi börjar grupp. Vi börjar i en grupp med fyra lag och sen om vi går, tar oss vidare då fortsätter vi, hoppas vi är bra. All right, vi ska skjuta hela vägen härifrån, nu lär vi sätta den. Han skjuter! Ja, det är som jag får en dålig studs. Jag måste få en bättre studs. Kanske här. Nej. Jag tror jag måste köpa bättre power. More power. Ser ni hur bra det gick? Ser ni? Måste köpa more power. Så nu har jag 35 power. Det skulle bli nog bra. Oj, vilket skott han satte. Bom. Kommentera också ner vem ni tror kommer vinna VM. Hoppas danskarna, men jag vet inte, det finns så många bra lag i VM, så det blir nog inte danskarna. Men jag hejar på danskarna. Jag hejar på dem. Men det är en väldigt, liksom, ingen chans. Det finns ingen chans att danskarna kan. De kan ta sig kanske till kvartsfinal mest, men ingen annat. Det finns för många bra lag. Man vet aldrig. Och här är nuben. Där är nuben. Så, mål. Han skjuter.
Och det blir mål. Okej, han verkar ha ett bra liksom range. Och där är Ronaldo. Träffar Ronaldo i Roblox. Nej, vart tog han vägen? Nej! Vart tog du vägen, Ronaldo? Ronaldo försvann. Ja, det var synd. Mål. Som du ser här också så visar det hur bra man har gjort. Ja, mitt bästa är 100. Någons bästa var 1300, oj, meter. Det är liksom dubbelt som mitt nästan. Han skjuter. Vi ska få 12 000, så ska vi öppna den där kistan. Då, jag tycker det blir bra. Vi ska få den där kistan, även fast den är väldigt dyr. Vad bra. Vi är bra från det här hållet, måste säga. Vi är bra, så fort jag säger det så klantar jag mig. Jag behöver bara 100 till och kan köpa den för 12 000. Skruva in, yes, bra, okej. Så ja. All right, vi köper den här. Vad får jag? Åh, dirt ball. Det ser rätt coolt ut faktiskt. Varför skjuter jag det? Okej. Boom. Okej, den här ska vi prova. Vi åker till den här kanonen, precis som Pet Simulator, och den sköt oss. Ser ju bra den här går. Okej, den här är bra. Måste erkänna, den här är bra. Tar och skjuter på kraftgrejen. Såg ni det, hörni? Såg ni det? Ja, nu skjuter vi långt bort som det bara går. Nära. Vi provar igen. Kanske inte så hårt den här gången. Kanske 79. Nej, det är för svagt. Nej, det kommer rulla i. Nej, ribban. Nej, 85% kanske. Kom igen. Det gick in. Hallå, domaren. Det gick in. Där är Ronaldo! Jag satte den! Hej Ronaldo! Tjena Ronaldo! Hej, hur har ni? Nej, jag springer alltid iväg från mig. Hej Ronaldo! Tjena Ronaldo! Boom, nu har jag köpt det som... Ja, amen. Vi har gjort bra, vi ska köpa en till sån här. Ge mig basketbollen nu vill jag ha. Jag vill ha basketbollen. Fick en röd boll. Ja, jag också gillar om man vill göra så här. Då kommer jag så här. Och så när man skjuter, då är man bollen. Så det tycker jag är cool. För kolla, jag kan göra så här. Och då är jag bollen. Då kan jag se när bollen går in. Så när jag är så där, boom. Psh, mål! Vilket mål! Men hörni, det var för den här videon. Hoppas ni gillar det. Ha det så jättebra. Följ med på Instagram. Figurebossen och Fischer letar jag där. Prenumerera och allt sånt där. Vi ses i nästa video. Ha det så bra. Hej då!